någonstans. Nå, ni har alltså en liten stund på er innan vi ska se om ni klarar er. Ni är 55 minuter och vi drar igång klockan med en gång. Är ni beredda? Nej, de hör inget. Vi drar igång klockan 55 minuter från nu. Och så går vi då till en spårhund som i sin ensamhet firar triumfer i demokratins hänvistan. Ja, men det är fantastiskt. Hej Olof! Putte hade inte tid ikväll så jag är deras stand-in här, va? Putte och det är deras kampanj. Putte de behöver all hjälp partier. De kan få. Ja, det kan jag tro, men att du har bytt parti så här, det var lite överraskande. Nej, det är inte ett partibyte. Vi var snälla med dig. Du snackade om ett sånt här parti som kan rymma sin telefonkiosk förra gången. Ja, Centerpartiet. Ja, nu har vi fixat det. Det var inte Centerpartiet. Vi behöver 50 000 kiosker. Ja, det är väl därför Televerket ska lägga ner några, för ni behöver inte så många längre. Ja, okej. Okay. Olof, ge dig iväg. Du har 54 minuter på dig. Ja, det är lugnt här. Hela torget är lugnt. Ja, men det är bra att du med ditt stoiska politiska lugn kommer att kunna hitta gamla. Absolut. Lycka till, tack så mycket. Okay. Göran, en gammal partiledare, eller gammal, en före detta partiledare i alla fall. Ja, vadå? Det är dags att han gör comeback i politiken. För det han har visat under veckan, han är inte slut. Han har mycket att ge. Ja. Och inte bara det. Nej. Vill du veta vad vi ska köra för taktik ikväll? Ja, vi börjar med att titta i Örebro hur många telefonkiosker det är frågan om. Hur många ska han vara tvungen leta igenom innan han blir säker? Där är det ungefär, kan det vara 50 stycken, va? 55? Ja, 45-50. 45-50 stycken. Det är ett rätt styvt jobb, det är en stor stad alltså. Jo, men vi kommer att köra i sann centeranda. Vi kommer att decentralisera och taktiken, mina damer och herrar, för ikväll, den kommer att heta Operation Kretsloppet. Och det kommer att se ut ungefär så här. Vi startar, vet du, som goda centerpartister, vet du. I mitten. I mitten, kretspartiet. Och sen så kommer vi att försöka dra oss ut, va? För vi tycker att vi ska decentralisera spaningen utåt. Och jag vädjar till alla bönder, piger och drängar. Ställ upp i kampen mot rymmaparen. I sann centeranda. Eller hur? Ja. Det är vad du har kommit fram till. Det kommer bli succé. Jag är inte helt övertygad. Det är aldrig så här dags i programmet. Man blir imponerad, kanske något lätt i slutet. Vill ni hjälpa till spaningsledningens fromma här, så ska ni ringa 08 528 00 750, 08 528 00 750, om man vill hjälpa Göran eller skälpa. Det går också att komma med falsk tips. Vi tar emot allting med största glädje. Ja, nu kommer vi att köra vidare här. Ja, vi gör väl det. Därför att jag ska tala med nästa rymmarpar som är ute. De har bara varit ute i en vecka. Det är Svante och Patrik. Hej, vad är det här? Svante och Patrik? Ja, men visst. Vi gör det bra. Vi är till i kiosken. Ja, hallå. Ja, hej Svante och Patrik. Så där ska det låta, det tackar vi för. Två stycken i hårdrocksektorn befinner sig i en telefonkiosk. I vilken stad befinner ni er? Kalmar. Ni är i Kalmar. Då drar vi igång er klocka också. 55 minuter från nu. Där är det igång. Svante och Patrik, så har vi en lite annorlunda spårhund. Vi har aldrig haft någon som har haft så många olika identiteter. Ni kommer att förstå med stund, jag menar. Men där har vi i alla fall en av dem. Hej Babsan. Hej Martin, hur är det? Ja, det är jag är alltså då, jag har fattat fel, jag är Korpilombolo, ja. Men jag kan väl ta mig snabbt till Kalmar. För här har vi Kalmars slott. Visst är det vackert här? Har du druckit? Eller? Ja, det är om jättevackert. Jag druckit, nej, ser jag så svullen ut redan. Jag kan säga om jag dör idag, de skulle bränna mig på bål, skulle jag vilja brinna i 14 dagar säkert. Men idag är jag nykter. Hörru du,
Vi har alltså, nu vill jag uppmana alla tittare och de som bor i Kalmar att ringa och tipsa var de här Patrik och Svante står någonstans, förstår ni. Jag ska vinna på min charm och jag lovar att jag har till och med under veckan spelat in en liten hit på skiva, så att det är bara att ringa. Jag kommer att uppträda, jag kommer att sjunga och det är ett hot, det vill jag lova. Jag kommer att köra järnet för er. Babsan kommer bara, jag kommer att vara som en tornado, men jag vinner ändå på charmen, så vi ska hitta dem här. Tack så mycket, lycka till. Du har 53,5 minut på dig. Och säg till Göran att jag tycker han är så jäkla snygg. Jag ska säga det. Jag börjar nu då. Ja, Göran, gör det. Kom. Ja, är det någon som kan ta grabbarna så är det Babsan. Den saken är ju fullt klar.